Varmt välkomna till denna fredagsquiz Aleta live. Tanken var att vi skulle vara igång 15.00. Det blev 16.25. Ännu bättre. Ännu bättre. Folk kanske har kommit längre in i sitt avvende. Ja. Så det kanske bara är bra. Ja, det är, men det här är perfekt. Perfekt tid. Ja, finns en tanke bakom allt. Det finns en tanke bakom allt. Ni märker ju att Fabbe är taggad. Det är inte så konstigt. Du har vunnit 3 matcher i rad. Ja, och det har varit en tuff vecka rent sportsligt för min del. Så det här kan rädda mycket av helgen. Mm. Att vinna över dig igen och ta en fjärde raka. Jag tänkte på det innan att hur många förluster tar du innan du ger upp? Jag hade ju kunnat ge upp utan problem ganska tidigt om det inte hade känts som att jag var ju, alltså alla 3 matcherna så har det ju varit någon poäng som har skilt. Mm. Det är inte så att det har varit 10-0 varje match, utan det är ju nära. Och, ska jag säga nära så här, 10-0 menar du? Nära att jag har vunnit varje match. Det ska jag också säga så här att det har höjts röster om förra programmet nu i efterhand. Eftersom jag fick en fråga där om Champions League och Europa League. Jag svarade ju rätt på frågan. Och sen visade det sig att det var inte det som eftersöktes. Det var ju den här Bob Paisley-grejen och det var Europa, ja, du vet. Nu har inte jag sett det efterhand, men jag vill minnas att vi kom fram till det innan du svarade. Att det var Europacupen som åsyftades. Ja, men så kan det ha varit. Ja. Men jag köper det. Jag hade ju kokat. Jag satt och läste, jag hörde vad du sa, men jag satt och läste Gustav Svenssons fråga. Det var därför jag var lite seg på svaret. Vad vinner Axel helst, SM-guld eller första quizreta? Vinsten, och jag skulle ju såklart säga SM-guld. Mm. För att första quizletan, vinsten vet ju att den kommer. SM-guld vet man aldrig när den kommer. Det kan dröja år och år. Potato håller på Fabbe upp, Malin, för du är kung. Jag är tydligen okej. Det är taget. Ja, det värmer. Taget. Det värmer. Ja, det är vind i seglen idag. Det känner jag. Men ändå är fallhöjden större då. Sverige. Och du har ju pressen på dig nu. Du har vunnit 3 raka, då borde du väl ta en fjärde också, va? Ja, men jag har alltid pressen på mig. Ah, okej, okay. Sorry. Idag har vi ett nytt koncept, det har vi alltid. Jag tror varje program vi har kört så har vi olika grejer. Nej, inte 1 och 2. Nej, men det var ju livlinor som lade till. Ja, just det, bra. Mm. Alltså, i alla fall att ringa en vän. Idag så kommer vi inte ta in folk på länk så att de syns tyvärr, utan idag så återgår vi till att vi ringer upp folk. Mm. Jag försöker hålla våra telefoner väldigt nära mikrofonen så att de hörs klart och tydligt. Det kanske kommer bli lite svagt, men vi hoppas att det kommer höras. Nästa vecka så ska vi kika på om vi kan hitta en bättre lösning, men det har inte riktigt funnits tid nu den här veckan tyvärr. Men jag tror att det kommer bli bra, för att idag så får man dessutom ringa vem man vill. Mm, så man kan ringa mamma, alltså, och pappa. Om du har numret till Zlatan och det kommer en fråga om Zlatan, ring honom. Mm. Fråga. Ja, när spelade du Inter? Mm. Ja, hur många mål gjorde du säsongen 2012? Ja, det där är lite lurigt. Alltså. Jag tänkte på det faktiskt innan. Bara, vem ska man ringa? Mm. Och det är så här, det är få personer jag känner i min närhet som har mer koll än vad jag har. Generellt. Nu låter jag väldigt kaxig. Inte internationell fotboll, va? Nej, det är sant. Ja. Det är sant. Det är för sig sant. Du måste ha folk i din närhet som kan man vinga. Ja, det tror jag. Det tror jag. Några kan det. Men jag tänker mer, då är det i sådana fall typ så här Pöler, om det är en tysk fråga. Ja. Då ringer man honom. Ja. Och sådana saker. Men just det. Ja, det är Kalle som har skrivit frågorna idag. Jag tror att och han står här, så vi kan Kalle hänga honom här, på precis, plats. Så om det är en dålig fråga så kommer kritiken kommer liksom komma direkt fram till Kalle omgående, så det är ju bra. Ja, det, jag kommer inte vara feg för att göra det. Tjena boys, skriver Tintin. Tja, Viktor tror på Fabbe seger. Jag slår lite ur underläge, det är ju tydligt än så länge vad chatten tycker. Jag kör en sådan. Vi behöver inte spela det här för det riskerar att bli så ointressant. Svara luckor till för Allsvenskan 2003. Så du går bara härifrån. så tanken är här att Kalle kommer slänga in en fråga i grafik. Vi ser den frågan och då svarar antingen du eller jag på frågan. Vi får se vem som får svara först. Ja. Om du har fel på frågan, då går frågan över till mig. Ja. Så du svarar. Kalle som har skrivit frågorna kommer säga så här: nej, det var fel, Fabbe. Och då går frågan över till mig och då får jag chans att svara. Mm. Men du kan ju tänka taktiskt också att om jag får en fråga om Djurgården 2003, då kommer jag utgå från att du kan den där frågan. Då kanske inte jag vill att du ska få den frågan. Så då kan jag ju ringa en vän. Mm. Jag kan kolla chatten. Bara för att blocka dig att få den frågan också. Så man kan ju vara lite strategisk.
Lever Twitchen, frågar Rotsiv 123. Ja, jag hoppas att vi kan få igång Twitchen i alla fall, men Rotsiv är ju där. Fabbe är Barca i Prime medan Axel är Hammarby. Det är ju klart att det tas i från tårna på YouTube. Det är bra. Det är bra. Känner att favoritskapet bara växer och växer. Ja, det är väl rimligt. Men idag så kämpar vi. Och ja, chatten är också en livlina. En gång var. Ja. När frågan ställs till dig, Fabbe, då får du, vi har ingen tydlig tid så, utan du får liksom vissa betänketid. Det kan ju bli bra surr medan man ringer och sådär. Och, precis. Jag menar, vissa måste man ju ha i åtanke att vissa gillar ju att prata lite mer än andra. Ja. Ringer man fjäll, då kan man inte få 30 sekunder på sig. För det kommer ju komma. Ja, men samtalen är ändå, från att frågan är ställd, så är det 30 sekunder. Okay, då är det, men när, jag menar, när du får en fråga bara utan att vi ringer upp någon, då är det lugnt. Sen får vi ringa upp samma person. Det är okej. Om personen inte svarar, då får man ringa upp en ny. Så man kan, det vore trist att bränna två livlinor och sen har man inte fått prata med en enda person. David Vukovic, tradition att ha er med mig på långa tågresan varje fredag. Fint. Ja, vi är underbart viktiga, att höra. Vi känner oss viktiga för det här samhället. Faktiskt, vi utgör en otroligt samhällsbärare. Ja, det kan du säga. Whistle Live har blivit en grundpelare i det svenska samhället. Det kan man nog slå fast. Ja, men Kalle, ska vi köra eller vad säger du? Är vi good to go? Ja, vem börjar? Jag kan tycka att det känns som att det är... Vi har lite nonchalet med vem som börjar. Det har varit... Ja, det är ju viktigt. Jag tycker nästan vi borde... Ja, vi... Det är väl Klunds. Det gjorde vi kanske förra veckan. Jag tror det var någon gång. Ja, vi gjorde det förra veckan. 1, 2, 3. Och ja, på den 1, 2, 3. Tredje så kör vi. Vi kör då. Ja, jag börjar. Nej, det är inte klart att det är en svag start. Jonasen med en fråga. Har Axel någonsin vunnit? Känns som att Fabio tar hem detta än en gång. Ja, och det stämmer. Och det stämmer ju då. Vi har kört 3 gånger. Jag har förlorat 3 av 3. Mm. Jag känner mig lite för kaxig idag. Det är inte ofta jag känner mig det. Förra gången var jag ganska nervös när det var ett nytt koncept och så här. Mm. Men eftersom jag tog mig igenom det segrande, känner jag nu... Jag tycker pressen är på dig. På mig? Mer än på mig. Jag har inget att förlora här idag. Fast du vill behålla din streak. Ja. Jag kan faktiskt bekänna lite färg här att absolut, jag skulle vilja vinna en gång. Det vore skönt för självförtroendet. Vi kanske kan be Victor, jag vet inte om han kollar eller Kalle, sen få in lite papper hit också, för att sen kommer vi ha en specialfråga och då så kör vi ju väggspel och då är vi från Kvistaleta, från Riktar Kvistaleta, där vi får nämna ett namn var eller vad det nu är, om det är någon trupp eller sådär. Så det kommer ju finnas med och då känns det bra att ha papper och penna. Ja, precis, det behöver man definitivt. Ja, vi får se om vi löser det. Men han kommer direkt. Ja, han kommer direkt. Han är med. Har vi Rotsiv? Är det något vi känner igen? Ja, vi gillar Rotsiv 1, 2, 3 på Twitchen. Ja, men ska vi sätta igång då? Bra, vi kör. Du får första frågan då, om du vann Klunsen. Fråga 1. Jag är med. Nämn minst... Ja, men nu vet vi fråga 2. Jag vill ha fråga 2 nu. Nu har jag ju sett båda. Nej, men nu får du ju fråga 1. Inte för att jag kan fråga... 2 så väl, men kör. Nej, men då har jag frågat. Nämn minst 3 spelare som spelat i Le Havre i Premier League. Och Premier League. Aha. Okej. Okay. Förlåt, nu jag såg inte frågan. Det står där. Nämn minst 3 spelare som har spelat Le Havre och Premier League. Ja, det är med. Det här har man ju nästan. Det här hade passat mig bättre tror jag, men jag vet inte om jag har. Alltså är det aktiva spelare eller inaktiva spelare också? Det framgår inte, det borde kunna vara inaktiva, men jag har svårt att säga. Det är jobbigt med datan, för här ser man ju chatten också. Ja, just det, precis. Och jag, nu har jag inte sett det, för sista frågan var, nu har inte någon svarat. Kalle, om du trycker bort chatten då lite kort. Där, jag tackar. Jag vet ju att Mares har gjort det. Vad fan garvar du åt? Ja, men det får jag göra. Det är det som är tanken. Jag kan inte. Jag skriver bara ner här för att jag vill tänka. Och så skriver jag ju ner. Kan Kanté ha gjort det? Han kom ju från Franslag.
Fast de har inte spelat i samma, tror jag. Nej, jag... Du tror att du har tre? Nej. Nej, men jag... Vänta, men jag får väl chansa och den går ändå över. Just det, ni kan gå över. Det tänkte jag fan inte ens på. Ja, du får chansa. Och sen om du har fel så går den över för mig. Mm. Det ska man aktivera chatten här. Jag kommer inte, för nu har jag glömde ju bort att jag också kunde få frågan, så jag har ju sett chatten, så jag kommer inte svara, för att vara ärlig. Ja, för du är väldigt sympatisk. Jo, men vad fan. Ja, men det är bra, men det är fint. Jag vet inte om jag hade gjort det. Fusk vill vi inte förknippas med. Nej, men jag använder chatten då. Brukar min livlina direkt. Ja, okej, okay. Du får bruka din livlina omgående. Kapte Mares Maupai. Har Mares... Fabregas har ju inte gjort det. Men du, Pogba. Pogba har ju inte spelat där. Pogba har ju spelat i... Han kan ju inte ha gjort det. Alltså, jag måste ju lita på Tobias Bengtsson här. Så att inte du är för långt på tiden. Nej, här. Nej, precis. Du får nog ändå svara. Nej, jag säger Kanté, Mares och Maupai. Det är fel, säger Kalle. Du svarade Kanté, Mares och Maupai för att Tobias Bengtsson skrev det. Och Tobias har uppenbarligen fel då. Mm. Men det är ju flera som skriver Pogba. Hade Pogba varit rätt, frågar vi Kalle. Pogba hade varit rätt. Och Mares Kanté har varit där. Mares var där, inte Kanté. Kanté inte varit där? Nej. Är det sant? För Kanté var det, jag hade också Mares och Kanté som man var så här rätt säker på. Men jaha, vad sjukt. Ja, okej. Okay. David Okovic skriver Pogba och Payet. Payet, såklart. Ja, Dimitri. Jag tänkte bara på aktiva Premier League-spelare. Steven Danda, men vad stod han i Premier League? Jaha. Oh, jag bara kom på. Ja, på att han noll poäng sett. På dig, Fabbe. Ja, katastrof. Glöm inte nu då, för jag gjorde ju det misstaget. Mm. Trots att det är jag som får frågan, ja, så får inte du heller kolla på chatten. Nej då. Ja. Jag är med. Och fråga två har vi ju. Det är bara att trycka upp den. Nämn minst tre klubbar som Ralf Ragnik tränat. Och Kalle, då sen kan du ta ner chatten i utgående bild. Då, bara så att inte jag kan... då räknas inte United, antar jag. Nej, bra. Aj, vad trist att United inte räknades. Du gillar inte när jag skriver här. Jag måste täcka mina också. Men jag har nog inte så lätt på den här. Så. Jag har inte heller lätt. Det jobbiga här är ju att om jag svarar någon som inte du har, så kan ju jag ge dig. Mm. Det här hade nästan varit bättre att bara passa. Precis. Frågan är om jag ringer på den här i såna fall. Alltså, han var ju caretaker, Kalle. Jag vill inte kolla ditåt, för det är i chatten. Alltså, eller caretaker. Vad kallas det? Caretaker är ju kanske inte... Inte din tränare? Nej, men han var ju inte heller det. Utan alltså, i den här ryska klubben. Ja. Men han var inte tränare, han då, Kalle. Han var inte tränare där. Kalle Lukas var... Han var inte... Lokomotiv Moskva, han var inte tränare. Ja, okej, okay, han är tyst. Jag får... Nej, va? Nej, han var inte tränare. Det var bara det jag ville ha. Liten ledtråd. Ville ha. Nej, jag fattar. Men jag menar bara för att han var ju, hade ju en roll i klubben, men det var... Vi kan ha tränat. Mm. Ja, du vill ha ett svar. Okej. Men jag säger RB Leipzig. Leipzig. Hoffenheim. Och Schalke 04. Det är korrekt. Så, ja. Det är rätt ju. Jag hade Man United skrivit ner och så hade jag skrivit Spartak Moskva. Men det var där jag blev ruskigt osäker. Ja, det var bra gjort. 1-0. Oh, Björn är med oss. Alltså Björn Jonsson. Får man slänga in en bonusfråga? Ja, då får du skriva till Carl. Ja, det är möjligt. Eller slänga in en bonusfråga nu bara i chatten från Fjärna. Uh-huh. Det är ju lite kul. Alltså, och så får vi poäng. Nå, kanske utom tävlan. Eller vi kan få skriva ner båda två. Ja. Och ska vi bedöma efterhand om det är poäng. Om jag har rätt så får jag poäng.
Men jag fick i alla fall poäng där. Och Leipzig, Hoffenheim, Schalke, New York, Red Bull skriver Noel. Hade det varit rätt, Kalle? New York, som Noel skriver. Inte enligt Wikipedia. Nej. Stuttgart däremot då? Yes, och Stuttgart. Mm. Mm. Jag hade Stuttgart. Ja. Men vi återkommer med Björns bonusfråga då. Ja. Men vi tar nästa fråga till Fabbe. 1-0 till dig. Vad var det för rekord Iñaki Williams slog i oktober i år? Jag vet inte vem det här är. Ja. Jag vet rekordet också. Kanske jag skulle sagt, nu kommer han ju ringa en vän. Ja, det ringer ju. Men jag måste ju veta vem det är. Men det känns som att det är en Premier League-spelare. Du är så rolig, Fabbe. Du kan så mycket saker, men du kan också så väldigt lite saker. Alltså, det är vissa saker som är helt orimligt. Jag ringer... Iñaki Williams, du har aldrig hört hans namn. Jag ringer Jesper Hoffa, för han låter som en Premier League-spelare. Okej. Okay. Bränner jag ut mina livlinjer direkt? Har jag inte Hoffmans nummer nu? Nu får han ringa upp någon annan. Vi sa det att man får... Det blir inte en bränd livlina, men vi får hoppas att han svarar. Jag ringer Hoffman. För ingen annan. Håll dig ruskigt nära mikrofonen här. Det är lugnt. Nej. Ja. Tja Jesper, Fabian. Tja, läget. Det är bra, jag sitter här. Så här vänskapligt brukar det inte vara. Quizar du äta live? Nej, det gör du inte. Jo. Har det gått live? Ja. Ja, vi är live, jag och Axel. Okej, då ska jag bara googla det där. Men jag behöver din hjälp. Kan jag lita på att du ställer upp, annars så bryter jag. Nej, okej, jag försöker. Ja, Iñaki Williams, vet du om det? Han slog ett rekord i oktober. Vet du vad det var för rekord? Oj, nej, det kan jag aldrig. Nej, du driver. Nej, jag kan inte. Axel var stensäker på det här. Att jag kan det? Nej. Men han var stensäker. Jag tänkte att det är en Premier League-spelare. I Bilbao, va? Han spelar i Bilbao. Gör du inte det? Nej, jag har ingen aning. Jag frågar ju, det är därför jag ringer dig. För jag har förtroende. Det lät som en Premier League-spelare. Det är fantastiskt. Nej, men jag tror att det är Bilbao. Okej, okay, och vad kan vi veta om han är ung? Okej. Okay. Jag har ingen aning om att det var någon liga. Jag är helt nollställd. Det var ett vitt papper när jag ringde dig. Du bara ringa till Kviborg. Men jag visste inte att det nu var... Nu har det gått 30 sekunder. Jo, jag visste inte att det var en La Liga-spelare. Nu har det gått 30 sekunder. Kan du komma till sak? Nu har det gått 30 sekunder. Är han ung eller gammal? Du har gått 30 sekunder. Ja, det har gått 30 sekunder. Bra, tack för hjälpen Jesper. Skitbra. Vad vill du svara då? Han spelar Bilbao. Ja, det är bra att vi har kommit hit i alla fall. Ja, men vad kan man slå för rekord? Han är yngsta debutanten i La Ligas historia, kan han vara. Ja, jag säger väl det. Kan vi... Kalle? Det är fel. Han är ju inte ung. Han har varit med ett tag, Iñaki Williams. Och jag vet inte exakt hur jag ska formulera det här, Kalle, men vi får se om du ger mig rätt. Men han slog en rekord i antal matcher spelade i följd. Aha. Så viktigt! Nu kan man äntligen kolla chatten, jag har suttit och kämpat för att inte kolla. Vi ser Bilbao skriver folk, där gjorde Fabbe bort sig. Att jag brukar min lul. Alltså jag... Ska jag läsa här? Ja, okej, okay, då ska vi bara ändra så att min... Uppförsbacke direkt. Du har ju två linjer kvar. Jag har noll och jag lägger nummer 2-0. Det är kört. Så, Kalle. Tack för att jag fick lite ledtråd här. Vi behövde ändra saker rent tekniskt. Det där lät ju... Men det var kul, då har du fått stiftat bekantskap med en ny fotbollsspelare då. Ja. Det är ju, han har ändå varit med ett tag. Alltså, ja, men det är ju jättedåligt. Alltså, det är ju... Om det hade varit så som du sa där... Alltså La Liga, där är jag väldigt svag alltså. Och det har varit alltså länge. Det säger inte att det är inte de senaste åren. Utan La Liga har varit svag på väldigt länge. Mm, nej, bra. Så, men då var det, passade det med det här var inte något... Jag har Björns bonusfråga. Ja, Kalle har Björns bonusfråga. Vi ser också Björn skriver här också. Be Kalle kolla DM på Insta. 203 raka är det något skriver på Twitch också. Wow. Frågetecken. Alltså, vet du vad det sjukaste är? Mm. Med hela det här rekordet är ju att han är en explosiv ytter. Spelare, sådana spelare som man tänker de skadar sig precis hela tiden. Och han har verkligen en spelstil där man tänker att den här spelaren 5 matcher i rad och sen så är det kört. Men han har en fantastisk fysik tydligen.
Och imponerande. Ja, men det där är ju faktiskt... Ja, Albin ger bra förslag. Jag tror du kommer vinna om du börjar svara rätt. Ja. Ja, men ska vi ta fråga 4 innan bonusfrågan, eller Kalle, du bestämmer? Ja, det kan vi göra. Ja. Okej, fråga 4 kommer till mig. Vad heter Östers IFs hemarena idag? Oh, vad vidrig den här är. Vad vidrig den här är. För det sjuka, Kalle är ju från Växjö. Och jag vet ju vad den hette. Men jag vet att den inte heter det längre. Silencio stampar från chatten nu. Kan du den här för mig? Nej. Det är klart du kan. Jag kommer inte svara på det. Du svarade ju precis nej. Nej, men jag tror inte att jag kan det. Tror inte att du kan det. Åh, det roligt. Alltså sjukaste här är ju att Kalle som sagt kom från Växjö. Hans föräldrar var på besök. Jag vågar inte kolla mot honom för där i chatten, så jag vill visa att jag spelar ett rent spel. Föräldrarna var på besök. Vi pratar om arenan. Vi pratar om den gamla Värensvallen och sån där skit. Sån skit. Det är väl fin arena. Men... Nej, det är inte fin arena. Nej, okay. Det är faktiskt värdelös. Skitarena då. Men, och då pratar vi också om vad den heter idag. Och jag kan ju det namnet den har haft, men jag kan... De sa ju det, jag har ju hört det liksom. Det här jag önskar att man var lite mer körlockig, att man kunde rota lite längre ner i sin hjärnbank. Det är där jag är svag när det kommer till quiz. Har du suttit och kollat? Nej, men jag vet, jag har skrivit upp det. Jag har skrivit upp det. Okej, men vi har första frågetecknet för fusk här. Säger du? Du har ju fått det bekräftat av chatten. Nej, det har jag inte. Men jag ringer Brännan, tror jag. Ja, gör det. För att jag tror att min gissning som jag har är fel. Så jag tror att... Jag ringer Brännan. Det här måste ju Brännan kunna. Ja, det borde han kunna. Det borde han. Hoppas han svarar bara. Kom igen, Brännan. Kom igen, Brännan. Det blev det. Om jag inte hade kunnat ringa Brännan, där hade jag ringt dig. Nej, han klickar mig. Han klickar dig. Yes! Jag kan ju alltid kolla chatten. Du kan kolla chatten. Blir det någon bränd? Men då kollar jag chatten då. Mm. Jag får inte titta. Du har redan kollat, så du är redan önskat. Just det. Jag ser svaret från Ebba Åsar där. Och jag svarar Visma Arena. Rätt. Stämmer. Rätt. Oh. Hade man fått rätt för Myre Sjöhus? Du har inte alls skrivit Visma. Men jag skämtar ju. Alltså, gud vilken... Ja, men jag visste det. Ja, men, du sa, men jag kan inte säga att jag... Det spelar ingen roll att jag kollade chatten. Jag har redan skrivit ner det, sa du. Kolla, du behöver inte skriva någonting. Nej, jag är ute på hal is nu. Ja, jag känner att det här är... Nej, Björn hade kunnat det såklart. Ja, men Björn är också med i chatten, så att, men som Robin Engberg sa, jag tror Axel kommer svara Myresjöhus. Och det var Myresjöhus jag kunde. Och som sagt, jag kommer ihåg att det var något annat. Jag hade Ellevio Arena redo som det här elföretaget, men det jag visste att det inte var det. Ja, poäng. Tuff. Men nu har jag förbrukat chatten. Vi tackar Ebba. Vi tackar, ja, det är två Ebba här. Jag vet inte om det är Ebba, men Ebba Oelbeck och Ebba Åsar. Ja, Carl och Ebba Welbeck, det sa vi kanske. Ja, och Viktor också skrev det. Och Björn som uppenbarligen kunde det. Bra, men Kalle, är det dags för Fabbes nästa fråga eller är det dags för Björns bonusfråga? Den räknas då. Då ska vi skriva upp svaret. Ja, okej. Okay. Den kommer. Björns bonusfråga kommer sen. Ja. Då är det fråga 5 till Fabbe då. Och nu, ingen fusk den här gången. Nej då, nej. Mm. Ja. Frågan är alltså, Ronaldo blev historisk igår. Varför? Han gjorde sitt 800:e mål. Det är ju historisk. Jag säger han gjorde 800 mål igår. Jag säger ingenting. Jag säger det. Stämmer. Bra. Yes, viktigt. Fan, jag trodde verkligen inte att du skulle kunna. Nej, men jag såg det. Jag fick notis på det. Åh, viktigt.
fan. Nu börjar vända. Det är så nu surt när man kan dem och sen så kommer frågor som ändå passar mig bättre än, än dig. Nästa fråga är till oss båda, okej. Okay. Och hur många poäng är det värda? Hur många poäng är det värda? Okej. Okay. Hur många poäng är det värda? Nej, vi kör en poäng. Nej, vi kör två. En poäng på. Du är på hur svårt det är. Två. Ja, två. Jaha, två poäng då. Det är ganska få frågor idag, det måste vara mer värt. Men innan vi gör det, Kalle, har du koll på poängställningen eller? 3-1. Ja, jag är ju... Ej, 3-1 har jag. Två poäng på den här va? Ja, high risk, två high poäng, två poäng, ja. Ja, vi är med. Det gjorde verkligen. Han gjorde 800 mål igår. Vem är jag? Fråga 6. Jag har spelat med Zlatan, Kjär, Varan, Kabay, Bruno Fernandes. Oh, är det bara, är det här det enda ledtråden? Gud. Den har du kört tidigare. Alltså inte just den här, men... Men du behöver nog inte skriva ner för att vi ser den kommer ligga kvar här. Ja, jag tror det var fler. Men återigen, kolla inte på chatten. Vad sa du? Nej, men... Jaha, du måste ta bort den från oss. Okej. Okay. Ja, men det går bra. Men då får jag bara skriva... Men vi, nej, men vi ser den fortfarande. Alltså i våran skärm här. Gud, vad svårt. Ja, det ser inte ut som att du har det. Det känns okej. Jag hade en sån bra gissning alldeles nyss. Jag tror fan jag har den. Nej, du får inte ha den. Nej. Jag har också en gissning. Men den här var ganska svår, men den var rolig. Ska man skriva sen och så visar vi? Ja, så skriv ner det du säger så kan du ringa in det och sen om, så kan vi säga det. Det är inte så stor. Men just nu har jag ett inringat svar. Får se om jag byter det här. Fan, det känns obehagligt att du... Men du är vass på såna här konstiga, jobbiga frågor. Den här var... Har han lirat där? Nej, men jag har ett svar. Jag tror jag får stanna där. Jag ser inte riktigt vissa av dem vad hur det ska lösas. Eller hur min spelare ska ha spelat med vissa av de här spelarna. Men jag har spelat med några av dem i alla fall. Jag ringer in en också. Ja. Jag sa Cavani. Du säger Cavani. Den är intressant. Det kanske är bra. När ska han spela med Varan? Ja, just det, United såklart. Ja, jag sa Mamadou Sakho. Boom! Det är så viktigt! Jag visste det. Jag visste. Nej, jag är så glad över det där. Men jag såg ju också lilla chattglutten så att... Nej, 100% inte. 100% inte. PSG Zlatan, Palermo Kjær, Varan la jag vakant. Jag kom Varan inte på. United. Jo, men jag tänkte inte på. Aha, okay. Men och sen Kabay PSG, Bruno Fernandes Man United. Varan tänkte jag någon annanstans. Danne var också inne på Sakho, Lord Bentner. Fan, vad trist att du skulle ta en sån här. Den hade passat mig också. Hörru. Vad var det? Det var Kjær i Palermo. Mm-hmm. Antog jag. Bra, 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 bra antagande. Hörru. Vet du vad det här är? Pannben. Det är pannben. 3-3. Just det. Vi går vidare med livet. Kan ju lite med Kjær i Palermo precis, glömde det. Men Sakho, lirat med Zlatan i PSG. Lirat med Varan i franska landslaget. Det försöker typ att det är gluttan. Alltså kolla alla svar här. Om jag bara ska göra så här. Nu såg jag inte chatten. Jag tittade där. Jag såg till och med att du tittade på mig när jag tittade dit, men jag tittade ju dit. Ja, jag var orolig, jag behövde komma väl. Ja, men ja, det vi är ärliga här. Bra.
Jo, Sakho har spelat med Zlatan i PSG, spelat med varann i franska landslaget, tänkte jag. Kabay i både landslaget kanske och Crystal Palace, men det var ju Kjaer och Bruno som jag kände att det... För Kabay har varit en säsong i PSG. Det låter, det, vi sa det, han gick väl typ från Newcastle till PSG. Vem då? Kabay? Ja. Ja, precis. Det stämmer. Eller var det tvärtom? Ja, han har varit i Crystal Palace också. Ja. Jo, det vet jag, men det var senare tror jag. Kanske. Det var nyligen. Ja, ja. Ja. Throwback Kjaer i Palermo har du, Fabbe, men vem är Iñaki Williams dock? Ja, det är alltid intressant. Men det var, för grejen, vi hade ju en fråga om Simon Kjaer för 2 quizletter sedan. Eller hur, vilka klubbar han har spelat för. Eller hur många länder han spelat för, något så här. Det var ju på förra veckan. Nej, det var nämnt typ 4 klubbar som Kjaer spelat för. Ja, och då var det, då hade jag, nämnt 4 italienska klubbar var det. Så då hade jag ju Palermo och Milan. Ja. Så Palermo har man koll på. Ja, ni får ju ta bort chatten om ni inte litar på varandra. Ja, men vi litar på varandra. Ja, vi litar på varandra. I hyfsat stor utsträckning i alla fall. Bra, du, vi tar nästa fråga då. Fråga 7. Vem ska ha den här? Vem fick fråga 5? Jag kommer inte ihåg. Var det min Myresjöhus eller var det inte Myresjöhus? Det var Ronaldo. Och vilken var det? Det var Ronaldo, ja. Då är min fråga då. Men du så 3-3 då? Ja. Fan att jag gick med på att den här skulle vara 2 poäng. Mm. Jag tycker det skulle vara värd 5. Absolut inte. Ja, vi kör fråga 7. Vilka 3 spelare som var med i landslagstruppen till EM 2021 har inte spelat i Allsvenskan? Ja, men gud vilken jobbig. Gud vilken jobbig. Okej. Okay. Åh, måste man gå igenom alla spelare här. Då måste man gå igenom alla spelare. Det jobbigaste här är ju att det är massa gubbar som inte fick någon speltid typ. Du får hålla lite låda fram, jag måste tänka. Den här är rätt lurig. Jävla fattig fråga. Den här, ja, fast den här är luren när man sitter här. Man orkar inte. Man hade ju kunnat gnugga sig fram till det, ja, kanske med lite betänketid. Måste gå in i mitt Mind Palace. Okej. Okay. EM. Vi mötte... Polen. Det var EM-truppen. Ja, men vad fan. 2021. Vad var det för skrällare ens i den här jävla truppen? Behöver svar snart. Behöver vi det då? Behöver svar. Var det ens för skrällar? Vad skulle du vilja... Kan jag ringa Björn? Ja, för det här kan ju du. Nu måste vi liksom bara få lite action här. För nu blir det lite för mycket betänketid. Alltså antingen Björn ringer då? Du, ja. Jag ringer Björn. Får vi se om han svarar. Jag har en liten här, men jag vet inte om den kan stämma. Det är ingen som vill svara nu. Han är med. Nej, det är inte sant. Ring Jimmy. Jag ringer fan Jimmy. Ja. Ja. 100%. Ja, jag vill inte svara. Jag ringer Jimmy. Och för att förtydliga här då, bara. Jimmy är ju alltså våran... Quizleta-kompis som jag råkade, när jag skulle ringa Brännan så ringde jag fel, kom till Jimmy, och det är ju världens godaste göteborgare, håller på Liverpool och har ett härligt liv. Testar. Ser ändå inte någonting. Nej, men inte ens Jimmy vill svara. Jo, eller? Ja, det är man. Tja Jimmy, det är Axel. På dobb. För att förtydliga. Hur är läget? Jo, det är fint. Det är fint.
kom precis innanför dörren när man var på jobbet. Ja, ah, jag förstår. Du, vi kör Quiz Aleta live här. Yes. Och jag tänkte fråga om du har 2 sekunder att svara på en fråga. Hoppas den är lätt då. Alltså, jag tycker den är lite jobbig. Nu ringer Björn på andra. Men nu ringer jag dig, Jimmy. Är du beredd då? Vi har 30 sekunder på oss efter att jag har ställt frågan. Absolut. Jag ska bara så. Ja. Okej. Okay. Frågan är så här. Vilka 3 spelare som var med i landslagstruppen till EM 2021 i somras har inte spelat i Allsvenskan? Där startar klockan. Den är svår, eller hur? Kulusevski. Ja, Kulan är bra. Det tänkte jag fan inte, så sjukt. Jens Kajus. Ja, Kajus har jag skrivit ner. Kulusevski. Men, för jag har skrivit ner Kajus och så har jag funderat på Vigge. Claesson. Nej, Claesson har spelat i Elfsborg, va? Ja, det var det tänkte han spelat i Elfsborg. Ja, alltså, Victor Nilsson Lindelöf. Han har ju bara spelat i VSK. Nej, exakt. Exakt. Han har spelat i Allsvenskan. Då måste vi ha de 3. Kristoffer Nordfeldt, han spelat Allsvenskan med BP. Nu måste vi. Ja, men han spelar ju Gnaget nu, tänker jag. Nu. Ja, exakt. Ja, men det måste vara de 3. Ja, underbart. Ja, just det, absolut inte spelat. Fan, vad fin du är, Jimmy, ändå. Det är sjukt att du, Kulusevski hade jag inte. Jag tänkte så här, jag letade så långt in på bänken, men det är ju fan en startspelare. Nej, men typ i stort sett. Ja. Men, vad sa du? Går det för dig? Nej, men just nu står det 3-3. Jag ledde med 3-0, men så har Fabbe hämtat upp det såklart. Han kollade på chatten och fuskade rätt sen. Han är ju helt unikum, den jäveln. Ja, det är han verkligen. Ja. Men Jimmy, stort tack för att du tog dig tid och att du kunde hjälpa mig. Ja, får hoppas att det är rätt också. Då. Ja, det får vi hoppas. Ja. Vi hörs om en vecka. Ja, men det gör vi. Bra. Ha det gött. Hej då. Hej. Kalle, vi svarar Kajus, Kulusevski och Vigge. Fint att Jimmy ändå kom till, alltså fick hjälpa till på riktigt nu. Vad irriterande, det där borde jag tagit nu med facit hand. Ja, jag glömde ju bort Lindelöf. Ja, jag var inne på Emil Kraft. Just för att Kalle är från Växjö. Och jag var osäker på Kraft, om Kraft har spelat allsvenska med Öster. Har han gjort det? Han spelade ju Helsingborg. Ah, ja. Och jag just tänkte, han var i Helsingborg. Ja, och Jordan Larsson hade skrivit ner bara för att jag tänkte Helsingborg också. Var det Superettan eller var det allsvenskan? Så kollade på Norrköping. Just det, såklart. Just det, men Kraft var i Helsingborg, vad dum jag. Mm, men jag visste ju, jag var ju så här rätt säker på att det var fel. Så jag bara, vem kan det vara? Men det är ju din löp. Ja, mäktigt av Jimmy. Fint. Ja, Jimmy är en underbar person. Ja, det är han. Men fantastiskt bra, skönt att ta den. Men lite irriterande att jag inte löser det själv faktiskt. Det är alltså Kulusevski. Det är klart. Mm, ja, men det blir alltid att man inte kommer, att ja, man liksom inte bara låser sig. Man tänker bänken. Så börjar man liksom så här gå. Jag tänkte 11 och så bara så här, nej men det är Lustig, det är Olsen, det är bara massa kända spelare. Alexander Isak, nej. Jag släpper det. Boy Dog bänkspelare igen. Så. Jo, men ändå, ja, jag liksom, vet ett stort namn. Vi går vidare. Yes. Fråga 8. Ja. Vilket lag spelar från? Han spelar i Salernitana. Du får en fråga som vi har haft förut. Som du har ställt till mig. Ja. Alltså, vad är det för flyt du har? Det där var vidrigt. Bra spelare behöver tur. För du kan ju inte ens själv fråga. Alltså, du har ju ingen aning. Men du har ställt den förut till mig. Och så får du den. Ja, nej, det är inte sant. Jag behöver inte sådana motvind. Men hade du vunnit Klunsen, så hade du fått den här frågan igen. Alltså, det är overkligt. Hade du fått den här frågan igen? Du får en fråga du själv har ställt. Ja, jo, men vad är den? Det är också lite att man gör research innan. Att det är viktigt att man. Det här är ju pluggat du in. Du researchade ju för att du skulle ställa frågan till mig. Ja, men jag har ju pluggat in saker. Och nu fick jag användning av det. Plötsligt händer det. Men om du hade vunnit Klunsen, om du hade vunnit Klunsen, så hade du fått frågan. Ja, det är som Victor säger, den här frågan redan varit. Ja, verkligen. Ja, jag tar nästa fråga då. Hoppas jag har ställt den här. Det är dramatiskt idag igen, det är det. Ja, men jag känner att det här, det är ju Quisleta-gudarna. Man har fantasy-gudarna emot sig, nu har Quisleta-gudarna hittat hit också. Fråga 9 då. Ja, hur många som man har förtagit sedan 2010? Det här passar mig bra dock. Räknar vi dock med 2010, Kalle? För det måste jag veta. Ja, okay. De vann 2010. 2011 vann Helsingborg. 2012 vann Elfsborg. 2013 vann de. Men nu blir jag ju konstigare.
2010, 2013, 2014. 2015 vann Norrköping. 2016 vann de. 2017 vann de. 2018 vann Gnaget, 2019 vann Djurgården. 2020 vann Malmö. Jag blev osäker på 2016 och 2017, det måste vara Malmö också. 2010, 2013, 2014, 2016, 2017, 2020. 6 SM-guld. Fan, sinnessjukt mycket. Måste vara det för att 2016, det finns ingen minne av att något annat lag har vunnit 2017. Nej. 18 Gnaget, 19 Djurgården, 2020, 2015 Peking, 2011, 2012. Ja, jag säger 6. Rätt. Kan du ta alla tränare då? Nej, det kan jag absolut inte göra. Roland Nilsson, Norling, Hareide, Allan Kuhn. Ja, han vann något sådär som gav, det kanske han gjorde. Han var 16, MP, Thomasson. Vann MP, 6 olika vann MP 2017. Måste tidigare väl. MP var 2017. Ja, sjukt. Så 6 olika tränare. Gud vad skönt att få en poäng. Den var viktig. Ja, snyggt. Den var bra gjort. Jag trodde, jag var inte säker på att du skulle ta den. Nej. Men sen när jag hörde att du började med det här Helsingborg vann 11, Elfsborg 12, då fattade jag det. Ja, men de där sitter, ja. De har man. Bra. Fråga 10 till Fabbe. Oh. Vilken tränare kallas för Ginger Mourinho? Oh. Det här var intressant. Det här var intressant. Via spåras är nya Mourinho. Ginger Mourinho. Men vad fan. Kan det vara... Nej, det kan det inte vara. Det är How. Ginger Mourinho, Ginger Mourinho, Ginger Mourinho. Fan, plocka fram det nu då. Det måste du göra. Ja. Mm. Har den? Nej. Du har tjuvkikat lite. Du som tjuvkikar på mig. Nej, du sitter ju och säger, du har ju sagt att det är How högt, så det är inget konstigheter. Åh, oh, det här är jobbigt. Det är inte... måste jag ta den? Ja. Jag säger... Du har det här. Nej, jag har en gissning, men jag har det inte. Nej, det står helt still. Jag säger, vad heter han? Jag säger Eddie Howe. Men det är det ju inte. Det är... Är det rätt eller fel, Kalle? Det är fel. Okej. Okay. Jag kan inte så många ginger-tränare, men jag gissar på Sean Dyche då. Stämmer. Vet du ens vem Sean Dyche är? Ja, det är Burnleys tränare. Ja, bra. Att jag inte tar honom, men jag tänkte att det var någon... Liksom... Åh, den var viktig. Den var viktig. Åh, den nej! Den var ruskigt viktig. Ja. Nu är det tufft här. Nu är det 2 poängs underläge. Vad står det, Kalle? Så 6-4 till mig, eller? Underbart. Ja, fråga 11 kommer till mig här. Ouch. Vilket lag tränade Graham Potter innan Östersund? Rimlig fråga, men jag kan inte det här, tror jag. Men jag vet att du kan det. Vilket stör mig. Men jag har ett samtal kvar att ringa. Vänta, har du det? Ja, jag har bara ringt Jimmy. Och Jimmy hjälpte mig. Har jag 2? Så när jag kollade på chatten. Åh, vad dum. Ja, då har jag ett samtal. Jag glömde bort det. Jag tror jag bara hade ett samtal. Men jag skulle vilja ringa Brännan igen, för det känns som en ruskig Brännan-fråga. Det är allsvenskan där handlar om. Men han klickade ju med sist. Så man har alltså 2 samtal? Ja, det har vi alltid haft. Det är inga nyheter. Det visste du. Det sa vi också innan vi gick in och in i sändningen.
Där var det oskön att inte ge mig tipset förra frågan. Men vadå, jag trodde att du inte ville utnyttja det. Nej, det är sant, ja, men jag trodde du... Fan, vad dum jag är. Ja, men jag... först måste jag bara... Tänk jag ens. Åh, vad slarvigt. Har jag fått en poäng där? För det är antagligen att alla kan. Ginger Mourinho. Alltså, det finns inte så många ginger-tränare. Det är väl nej, exakt. Men jag tänkte att han var... Jag tänkte inte att han var ginger. Nej. Ja, jag ringer. Jag har inte det här. Det känns som att det skulle kunna vara så här, just det, det borde jag kunnat. Men ja, får se om Brennan svarar nu då. Annars så ringer jag nog Fjäll, för han kan ändå en del allsvenskan. Han klickade med senast. Han kanske är mitt uppe i tacosen hemma. Det är ändå senare än vad vi brukar spela in. Nej, han är upptagen. Då ringer jag Fjäll då. Då ringer vi Fjäll. Hoppas han kan där nu. Han kanske också... Är det som du serv där? En serv i nät. Nu är det dubbel, nu är det andra serven. Annars vet jag fan vem jag ska ringa. Svanen skulle kunna det här. Jag tror att det är lite för sent nu. Vi borde spela in lite. Fjäll? Hallå? Nej, det är hopplöst. Ska jag ringa Svanen eller bara så har vi... Jag skulle ju kunna... Tyvärr har jag kollat på chatten redan, men... Det är svår. Det är riktigt svår. Jag kan inte. Säger du det bara, eller? Nej, jag kan inte. Det är ju, ska du ringa eller? Det är en fin luring, för då vill jag ju lägga över till dig i så fall. Ja, men jag tror inte att... Det är jobbiga, Svanen skulle jag eventuellt inte heller kunna det, så jag kanske sparar mig in det här. Varsågod Fabbe, svara rätt. Jag säger... Preston. Oj jävlar, jag trodde du kunde, du lät så säker. Nej. Vad är rätt svar då? Har folk skrivit det i chatten? Inget. Aha. Han har ju tränat lag innan. Kul fråga. Ja, men han har ju tränat lag innan. Nej, men han har tränat lag innan. Va? Nej, men jag köper inget. Det. Om man inte har tränat lag innan. Det är ju helt rätt. Men det var en kuggis helt enkelt. Rätt svar var inget lag. Han har alltså inte tränat något lag innan på professionell nivå. Han har varit technical director för något lag, men inte tränare. Mm. Det visste inte jag. Men vad bra att de inte svarade, känner jag nu. Alltså, då hade alla blivit så här, nej men gud, jag vet inte. Ja, ja, du går frågan över till Fabbe då. Fortfarande 6-4. Fråga 12. Hur många frågor har vi, Kalle? 6 kvar. Bra. Okay. Bra. Ja, och en specialare också. Nej, okej. Okay. Ja. Fråga 12. Mot vilket landslag och i vilken stad gjorde Zlatan sin landslagsdebut? Det var mot Azerbaijan eller mot Färöarna? Kan det vara till Eskilstuna typ eller något sånt där? Pratar vi A-landslaget här, Kalle? Ja. Jag tror det var mot Azerbaijan. Eller om det var Färöarna. Måste man ringa någon som... kunskap till den här. Ja, den är ju ruggigt svår den här. Vem kan man ringa? Och i vilken stad? Du hade ju kunnat nöja dig med landslag här, kan jag tycka. Ja, hur gör du det för mig? Jag vet inte. Fundera ett tag till. Nej, men jag vet inte vem jag ska ringa. Det är bara det. Det är ju... En tuff fråga. Ja, den är ju det. Jag tror inte att det är många som kan den här. Alltså Brännan är ju bra. Den här är ju någon som han kan ju. Han har klickat med 2 gånger. Vore det kul om han svarade när du ringer? Ja, jag vet. Det är inte omöjligt att han gör det. Fabbe Brännan har ju en ruskig kemi. Ja.
Jag säger Azerbaijan. Och jag säger, för jag antar att det är i Sverige. Det får du inte, du får inte någon led, tror jag. Men i vilken stad? Nej. Ja, jag säger Azerbaijan och jag säger i Eskilstuna. Det är fel, säger Kalle. Jag vet inte varför jag säger Eskilstuna. Alltså jag vet inte heller, men jag Azerbaijan känns bekant. Så det tror jag skulle kunna vara rätt. Men jag gissar på att det var på Råsunda eller något. Så jag säger Azerbaijan och Stockholm. Det var fel också. Växjö. Att man inte är till Kalle. Såklart man fattar att alltid, alla Kalles frågor, det finns alltid en koppling till Växjö. Och så drar jag Eskilstuna. Det finns alltid en koppling till Växjö. Tipshallen i Växjö. Ja, Azerbaijan kanske var mot Färöarna. Ja, ring Lund. Man hade ju kunnat ringa Olof Lund faktiskt. Undviker helst. Men det är kul, Kalle. Det är fan många frågor som man vet att Växjö har letats in några gånger. Då förstår man ju att det var stort i tipshallen när Zlatan kom. Men det hade jag faktiskt ingen koll på. Men kul kuriosa. Kan man det då? Fråga 13. Matchen mellan Belenenses och Benfica avbröts förra veckan på grund av ett stort coronautbrott i Belenenses trupp. Hur många covidfall hade de? Oj, gud vilken svår fråga. Det här var en... tanken var att den skulle vara till båda och närmast vinner. Kul att åka på den frågan. En fråga som egentligen skulle vara... En fråga som egentligen skulle vara närmast vinner till båda, den åker man på. Vann inte Benfica den matchen med 7-0 eller sådär? Men kan vi landa i vilken motvind jag har? Ja, du får frågor som du redan har ställt själv. Och jag får frågor som skulle varit närmast. Det här skulle varit närmast vinner, sa han precis egentligen. Alltså jag har ingen aning. Ja, nu har Fabbo kollat på chatten så nu är han stekt. Du får inte svara. Nej. Ja, jag gissar på 12. Var det? 17. Ja, den är hård. Alltså, det är så trist att man åker på den där frågan. Fy fan. Ja. Fråga. Den där är omöjlig. Den där är... Det där är så här, jag hade inte kunnat ringa någon. Nej. Alltså, det är typ en nyhetsankare. Närmast som vinner så köper jag. Det är typ en journalist du ska ringa. Du ska ringa någon så här bara som skriver artiklar hela dagen. Ja, typ någon fotbollskanalen. Ja, de snackade om det i Eurotalk i måndags. Ja, okej. Fråga 14 då. Jag hoppas du också får en närmast vinner här. Så blir det. Fråga 14. Vem gjorde det första målet någonsin i Champions League? Nej. Tack. Nej, men det är fan inte närmast. Jo. Jag tror jag vet det här. Ja, det är klart att du gör. Jag tror jag vet det här. Jag tror fan att det är Van Basten. Ja, jag säger Van Basten. Det är fel. Ja, vi vet ju att det var... Det är inte lättare frågorna. Vi vet ju att det var Marseille mot Milan i alla fall. Nej, det är... Jaha, första målet. Ja, första målet någonsin i Champions League. Jaha, oj, då blev det ännu svårare. Jag tänkte att det var första målet i finalen. Bara för att jag tänkte på Marseille när vi tänkte första upplagan och så vidare. Ja, just det. Nej, jag har faktiskt ingen aning här. Här hade du kunnat vara närmast inne också. Jag gissar på... Hur kan det vara närmast? Ruddskylligt. Det var också fel. Det är någon svensk säkert. Det är jag, min namn Daniel Amokachi. Ja. Alltså, vänta nu. En nigerian vid namn Daniel Amokachi. Ja, vad lätt fråga. Den svåraste frågan vi har haft i det här programmet. Ja, men första målet i Champions League. Alltså menar du, alltså det var Champions League, inte Europacupen? Ja, 92 där. Ja, nästa fråga. Den kom direkt från Björn Bergdahl. Det där, okej, men nu känner jag mig, det där var, jag fick ju närmast vinna, men sen så fick du den där frågan. Alltså, vilken sinnessjukt svår fråga. Jag vet inte vem det där är i alla fall. Vilket lag spelar han för, vet du det? Jag tror det var Klubb Brygge spelar han för också.
den är ju jag vet inte om det är så här i några kretsar som den är liksom att säga, men det kan man ju, men för mig så känns det här som eventuellt en av de svåraste frågor vi har haft i det här programmet historia. Ja, det kan mycket väl vara. Ja, jag tror faktiskt det. Precis. Det är nog det svåraste. Fråga 15. Ja, nej, det är bara bit ihop. Tony Hibbert har gjort comeback. Men i vilket land och i vilken division? Fan, det är svåra frågor nu alltså. Ja, alltså jag vet ju, man förstår att du stressade med frågorna. Jag vet ju vem Tony Hibbert är. Han är lite ett enda mål i Premier League. Han spelade typ 400 matcher. Ja, precis. Så, fin spelare. Känd på grund av sådana saker. Ja. Men vilket land, vilken division? Leder du med 2 poäng? 6-4? Ja, jag tror fortfarande det står 6-4. Jag har fortfarande chans alltså. Nej, men jag säger att han... Och vilken division? Ja, det är så här. Tänk om det är så här... Sydkoreanska fjärde ligan. Ja. Då är det tufft att få fel om man sätter namnet men inte liga. Om det är så helt. Det var Sydkoreanska division 3 och inte division 4. Exakt. Nej men vad fan. Nej men jag gissar på League 2. Nej, det är ganska hög nivå. Men League 2 i England. Är det rätt Kalle? Nej, det är fel. Jag säger att han lirar Irlands högsta liga. Franska femte divisionen. Okej. Det snurrade på Twitter i veckan, säger det Kalle. Ja, men jag kan förstå om det har blivit lite så här viralt att frågan ställs, men om man har missat det, då är det svårt. Men blir det viralt att Tony Hibbert spelar i franska femte ligan? Tydligen. Alltså, tydligen. Det är inte... Eslozi skriver folk. Nortull Sesko. Ja, galen Nortull. Vi kan ta Björns fråga först. Men ska ju säga så här att Vägsbröd, nu när jag leder, då kommer inte jag vilja att det är värt 5 poäng direkt. Det är 3 poäng. 3 poäng? Det är klart, det har det alltid varit. Ja, i vanliga quizleder. Ja, det här är ju ett helt annat format. Ja, men det är ju 3 poäng. Det tog jag för givet. Det är klart inte 3 poäng. Jag skulle säga att det var 1 poäng. Det var ju det jag och Kalle pratade om där ute, att allt är värt 1 poäng. Sen gick jag med på att det skulle vara 2 poäng på den här konstiga. Men vi börjar med Björns fråga. Den är i alla fall värd 1 poäng. Ja, här kommer Björns fråga. Oh, jag har inte sett Vägsbröd, han du? Nej. Vilken spelare, fråga 17, har spelat för Brage och spelat mot Braga? Är det här Björns fråga? Ja, precis. Det är jag. Här är jag ju... Det här känns som en fabbefråga. Oh, nej. Jag har ändå en gissning. Ja, ändå en gissning i alla fall, men det är inte rätt, tror jag. Men det är en gissning. Jag tänker över. Sitter och kollar på mitt papper. Det är lite jobbigt att hålla på. Så här, blicken dras ju mot saker man inte ska göra. Så man måste liksom tänka på att bara sitta och kolla rakt ner i bordet. Har spelat för Brage och spelat mot Braga. Jag är säker på att det bara är en person då. Kanske är fler. Ja, det kan det. Men jag antar att det bara är en av Björn. Det är en person, säger Kalle. Men det måste ju finnas flera. Jag menar, alla som spelade i Braga när de mötte Braga. Det är minst en trupp på 15 pers. Ja, det var så att den här spelaren gick ut helt solo mot Braga. Ja, ska vi säga. Ja, jag dålig gissning. Jag gissar på Fredrik Söderström. Ja, okej. Okay. Jag gissar på Patrik Karlgren. Jag vet att han spelat för Brage, men jag... Ja, det var innan de mötte Braga. Ja, eller, så, just så det. Karlgren är inte dumt. Ja, men jag tror att han inte var med när han mötte Braga. Stor. Exakt. Ja. Men jag tänker att de kanske har gjort någon gång. Mm. Ja, skitsamma. Vad är närmast?
Jag tror du skulle ha en poäng för att han var närmast. Freddy Söderberg. Spelat i Öster också, säger, säger Kalle. Freddy Söderberg har jag jättedålig koll på. Vänta, nej. Fredrik Söderström är ju rätt. Nej, men så, det är inte samma spelare. Menar ni Fredrik Söderström? Fjärna skriver Fabbe har rätt. Men menar inte Fredrik Söderström? För han spelar ju Porto. Björn är inne på att Fabbe har rätt här. Men han har skrivit ett annat namn till Kalle i, på Instagram. Vänta, men det är ju lätt. Vänta. Ah, ja, men okej. Men då verkar det som att du har rätt då. Fan, alltså, det är så tråkigt att du hittar in en fråga från din Djurgårdskompis. Men vadå? Hur har det här med Djurgården? Nej, men bara att ni har liksom, ni connectar, ni känner varandra. Det är liksom, ni har samma tankeverksamhet. Att jag accepterar alla de här konstiga sakerna som sker. Nästa fråga. Läggspel. Ja. Så då kan du kvittera. Det här är sista. Ja, men då är det ju stängsta spåsommen som börjar i alla fall. Kan vi inte köra två poäng på den här? Självklart inte. Det är lika för båda. Vinner den här, nej, jag leder med ett. Jag leder ju med ett. Så att om jag vinner den här så vinner jag. Ja, om jag du vinner den här så kryssar vi. Jag kommer ta bonusfrågan. Ja. Fredrik Söderström lirar ju Porto. Ja, jag vet. Han lirade Porto. Ja, men i början av 2000-talet. Men också Brage då, och mötte Brage. Han har spelat i Brage. Mm. Ja. Aha, okej. Okay. Och spelat mot Brage. Ja, då fattar jag. Nu tog ett tag för mig att fatta frågan. Du tror det var alltså att Brage har nej, mött Brage? Nej, det tänkte jag inte. För jag svarade ju Carlgren. Ja. Jag tänkte att han med AIK hade mött Brage och spelat för Brage. Tack Björn. Oh, fy fan. Viktigt, viktigt. Nu ringer David på FaceTime. Ja, vi får återkomma. Ja, ja, men vänta nu här. Vi ska göra sten, sax, påse om vem som får börja. Ja, man får välja. Man får välja om man får välja inte. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tänk att jag inte utnyttjat alla mina livlinor. Det har inte du heller gjort. Du fick inte svar. Nej, det är fan sant. Det borde jag gjort på Björn. Det borde vi båda gjort om vi är osäkra. Du kanske var säker. Nej, man kan inte ringa Björn på den här frågan. Nej, men inte Björn, men någon annan. Ja. Jag borde ringt fel här. Alltså bonusfråga kan man inte ringa någon på. Nej, vi är båda. Och, nej, precis. Det kändes inte, men det vore ju magiskt. Ja. Okej. Okay. Ja, jag börjar. Oleg Naget, vad fan dillar. Hur många sekunder har man på sig då? Varje. Åh, oh, herregud. Här kommer det. Kalle... Exklusiva målvakter här. Vänta nu, innan du börjar Fabbe. Kalle, har du någon tid här eller vi kör bara tills man blankar på något sätt? Ja, jag börjar. Jag säger Robin Simovic. Det var det första jag tänkte på också. Det är rätt. Gud vad svårt. Topp 20 längsta spelare i Allsvenskan. Sjukt att vi båda tänkte på Simovic. Alltså jag tycker det är jättesvårt. Alltså det är ju massa dynglirare i, alltså jag måste ju tänka lite. Ja, det här blir en liten gissning då, men Micke Lustig. Ja, det var inte så väntat. Det var inte så oväntat. Vad har du skrivit då? Får jag fortsätta lite? Men alltså vad är det? Kujovic? Ja. Är det för kategori? Ejupi? Radulovic. Lars Sätra. Zachrisson. Vilka kan vi ha mer då? Har man glömt någon? Nej, alltså. Fy fan vad svårt. Det är bonusfråga. Det var det som Olle skrev, rabbla halva Varberg. Det var det jag tänkte, jag satt bara och tänkte på vad heter mittbacken i Varberg, för vi pratade om att det är ett basketlag. Så det är så här, ja. Anisic, Linner. Ja, men jag kom bara att tänka på De Brito och så glömde jag. Men alltså, ja, Zetterström skriver ALV, men vi fick inte nämna målvakter tyvärr. Annars hade man ju nämnt alla målvakter till att börja med.
Men alltså Micke Lustig som jag svarade kan inte vara jättelångt därifrån. Han var ganska lång. Ja. Men du hade ju bommat på tredje spelaren. Så det var inget långt vägspel. Kan vi ta ett till vägspel? Det var inte ens ett vägspel. Det var en passning till mig. Men ja. Du fick aldrig tillbaka bollen. Nej. Ja, det var... Du hade, för du svarade sen Emil Kujovic, det var rätt. Sen svarade Djupo, jag var fel. Du känner ja. Ja, det är väl lika bra. Närmst vinner vore kul. Ja, det är närmst. Okej. Okay. Ja. Många mål har Kalmar ut i år i närmst vinner. Fan. Allsvensk fråga till Fabbe. Det är de här... det är de här kusseleta gudarna som är emot mig. Den här frågan, 90-10 att du vinner. Alltså du kan ju allsvenskan, jag kan internationell fotboll. Men det här är svårt. Vi måste få in internationell fotboll i det här programmet. Ja, fast idag har det varit mycket internationell fotboll. Det har också varit mycket allsvenskan. Hälften av frågan handlar om Växjö. Ja. Och så får du en bonusfråga från din kompis. Och så får du frågor som du redan har ställt. Jag får frågor som handlar om närmast vinner. Ja, nu ska vi sluta gnälla och tänka. Ingen aning. Det här är ruskigt nervöst. Ja. Ja, alltså jag har absolut ingen aning. Jag skriver ner en siffra så får vi se. Jag kanske är 35 mål ifrån. Vad säger du? Så 38 mål. Alltså 35. Kalmar FF ut exakt 38 mål då. Du skämtar med mig? Nej. Du skämtar med mig? Nej! Alltså det där var det sjukaste! Det där var... Och kolla. Det är inte ens någon i chatten som har skrivit rätt svar. Så jag kan inte ha fuskat. Titta här! Nej, jag skriver 38 och suddar. Ja, grattis. Stort tack. Fan. Det är så nice. Frågan, de har inte hört den i chatten. Jaha, oj sorry. Det var vi som var otursiga. Vad var frågan ens? Ja, det var ju bra att vi inte hörde frågan som vi inte kunde fuska. Frågan var alltså, hur många mål har Kalmar FF gjort i Allsvenskan i år? Och rätt svar var 38. Jag svarade 38. Det är helt bizarrt. Alltså det var verkligen en 100% chansning. Och som sagt, chatten visste inte ens vad frågan var. Så de kan inte ha svarat. Ja, men alltså den är så viktig. Axel Sandbräck, min namn är så fin här. Och är väldigt glad. Robin Engberg, stort tack. Det är så fint att jag... Johan Hammar. Att jag tar det på din hemmaplan också. Alltså det är som att så här, jag får en fråga om... ja, inte ens själv fotboll spelar ingen roll. Och då är det ju 90-10 till mig. Så kliver man in på Fabbes hemmaplan. Ja, en siffra. Total dominerar. En sifferfråga. Total dominerar. Jo, men allsvenska tabellen, du har ju den som bakgrundsbild på telefonen. Jag ångrar mig. Alltså jag är så arg på mig. Jag är bara arg på mig själv att jag inte ringer på Sean Dyche-frågan. Ja. För den tar folk. Och jag gör inte det. Jag är så... Då hade jag vunnit. Det samtidigt så kan du säga det på de andra frågorna. Men jag är... Det är så fint när man gnäller så mycket och är liksom lite grinig som jag var där på slutet. Att man då prickar in det. Det var då plötsligt skissade lite gudarna med igen. Men Andreas Willemsson skriver, nu är du glad va? Ja, men herregud vad skönt med en seger. Och alltså, jag köper det Fabbe, det är klart att du skulle ha ringt någon där, men... att man ändå löser hela det här Dobbs svar på Aguero. Ja, det är fan inte långt borta. Vilket moment. Och Fabbe, du ska ju komma ihåg också att du fick en fråga som du själv har ställt till mig tidigare i programmet. Ja, men det säger jag inte. Alltså, jag kommer inte gräva på, men det är alltså... Jag vill bara att du ska minnas att du har ju haft stolpe in också. Ja. Ja, absolut. Men jag är bara så här... Jag menar att jag själv inte ger mig chansen. Det är det jag irriterar på. Nej, jag fattar. Att jag så här... Vad var Shandais frågan? Frågan var, vad kallas... Eller vem kallas för The Ginger Mourinho? Och jag hade en livlina kvar att ringa någon. Och jag
utnyttjar inte den. Och det gör mig besviken. Och, men nej, det är rättvist. Man... Sabriski, Fabio, du bjuder på middag ikväll, va? Absolut. Ja, det är klart. Nej, men det var otroligt skönt att bara... Visst, du leder fortfarande matchen med 3-1, men att få en seger, det betyder mycket. Ja, det behövde du. Det betyder väldigt mycket. Och det gör mig redan nu och, väldigt revanschlös. Kalle, jag vill beklaga om man har grepp på frågorna. Nu är man glad för man vann, så att nu spelar ingenting någon roll. Ja, du har haft mycket att göra, så vi är bara glada att du gjorde frågan. Nej, kommer Jimmy att skriva här också. Ja, Jimmy smsar. Stort grattis. Ja. Ja, nej, men det var bra frågor, om än något svåra. Men det är så här, det är jättesvårt att alltid veta sånt. Man vet själv när man har suttit och skrivit frågor att man tycker själv att saker är självklara, men ja, det kan vara omöjligt för vissa och sådär. Det är inte jättelätt att skriva frågor, för det är alltid någon som är så här, men det här passar dig bättre, den här passar dig bättre. Jag menar, vi har själv skrivit frågor till, eller vi har skrivit alla frågor till Quizaleta, vanliga programmet, och det, vi vet att alla är alltid missnöjda. Ja. Alltså det är som att vara domare. Ja. Det är svårt att få frågor. Men alltså, man märker ju så, det brinner i mig. Så. Jag är så arg på Flora. Jag tycker det är så jobbigt att... Babbe lovade mig att aldrig toska mot dig, Axel. Det är alltså min bror som in och skriver. Ja. Ni hade någon konversation där på någon krog i lördags. Men vi kan säga att vi var på Kasai. Ja, absolut. Och då det var mest att jag inte kom på vad fan det hette. Vi highlightade just frågan om Häckens sportchef i det första programmet. Att när jag ställde den så visste jag att den här kommer du inte ta. Nej, Martin. Och det var din bror väldigt besviken på. Men jag gratulerar. Det, tack. Det finns inga orättvisa segrar, men jag är likväl väldigt besviken. Nej, det kommer vara svårt. Det har varit en tung vecka, och det är 7 veckor till, eller 7 veckor, 7 dagar tills man får... 7 veckor kvar tills nästa kvart. Det är 7 dagar kvar tills man får revanschera sig. I januari, februari någonstans. Ja. Fan vad det är. Och eloge till Kalle, skriver han fixar det bra. Och som lurar in Växjö i dagens quiz. Det var hälften av frågorna om Växjö. Och sen eloge till Jimmy också, som hjälpte mig. Alltså när Jimmy tog Kulusevski, det blev avgörande. Nu ska vi ta helg. Ja. Stort tack för att ni har tittat som vanligt. Vi är tillbaka igen nästa fredag. Där ska jag kanske kolla.